jag är Berta och idag så är jag i Helsingfors här framför riksdagshuset för jag ska ta reda på vad det här är för ställe. Som ni ser så är hela huset faktiskt nu i paket. Så vi ska gå in där istället. Här är det. Hej. Hej. Berta. Marit. Marit Köpanta. Här är Haibo. Hej Haibo. Och det här, jag är här idag och representerar barnen som tittar på Haibo. Och det är faktiskt de som har fått välja på Instagram vad jag ska bjuda till dig. Och det är då Melsku som ville att jag ska bjuda till dig brieost och kexa. Varsågod. Oj, det låter fint. Tack ska du ha. Jag är här för att ta reda på vad det här riksdagshuset är för ställe och vad man gör här. Och så kan du kort berätta vad det här är för ställe? No, riksdagen är ju det ställe där 200 finländare som har blivit valda genom val bestämmer om det där lagar och pengar i Finland. Och vi jobbar här varje dag med att godkänna lagar. Olika typer av lagar som sen bestämmer egentligen hur vi får bete oss i vår vardag. Till exempel om det gäller trafikregler eller så kan det gälla att ska det finnas dagis för alla barn eller hur skolan ser ut. Det kan finnas regler om hur en straff man får om man gör brott. Det finns på många olika områden gemensamma lagar som kan ändras alltid om man beslutar så i riksdagen. Men det är här som vi bestämmer att vad är de gemensamma reglerna och hur det här samhället ska fungera. Var fjärde år så ställer partierna upp en massa kandidater. Och så väljer folk, alla har en röst, alla som har fyllt 18 har en röst. Och så röstar man in de politiker man vill ha i riksdagen. Men vad betyder då partier? Partier är egentligen föreningar, en grupp människor som helt enkelt tillsammans gör politik. Och då har man grupperat sig för att det ska vara liksom lättare att om man har vissa idéer kring till exempel samhället, kring skolfrågor eller hur barnen ska skötas, hur ska föräldrarna dela på föräldraskap och vara hemma med barnen, hur de ersättningar ska staten betala. De människor som tycker ganska lika så har tillsammans bildat ett parti. Och det var Liva Berg som ville att jag skulle bjuda bullar till dig. Så varsågod. Tack så jättemycket. Det var ganska bra gissat. Jag gillar bullar faktiskt. Men det är jättebra. Ett av de viktigaste besluten som har fattats i Finlands riksdag, så det var för 45 år sedan när man fattade ett beslut här att alla barn i Finland ska få gå i skola och att alla barn ska få gå gratis i skola i Finland. Det är ett jättebra beslut. Det är ett fint beslut som vi alla ska vara glada för. Till exempel när vi bestämde, och det var många, många år sedan före du föddes, så bestämde vi att alla barn i Finland ska ha rätt till dagis. Och det var jätteviktigt, för före det var det faktiskt så att det var ganska svårt att få dagisplatser. Ah, och så man behövde vara hemma med barnen. Just så här. Precis, ja. Det. Och som du kanske tänker dig, så var det, vem var det som var hemma med barnen? Det var oftast... Det var mamman som var hemma. Just det, och det är ju lite liksom... Det gör ju att vi är lite orättvis situation eftersom... det är säkert så att för barnens skull så är det bra om både pappan och mamman är lite hemma med barnen. Men också för kvinnorna som ska ut i arbetslivet så är det kanske rättvist. Och för att barnen ska ha en trygg och bra dagis. Vi pratar så mycket med Eva så hon har inte ätit upp sin bulle så jag ska äta upp den istället. Det var då Hannolini som ville att jag ska bjuda vaniljglass till dig. Så. Helt super. Varsågod. Vi har fattat flera beslut om dagis. Och vilka familjers barn som ska ha rätt att vara hur länge på dagis. Till exempel... Och det tycker jag kanske är de viktigaste frågorna som vi har behandlat här under det senaste året. Tyvärr kommer det i fortsättningen att vara så, beroende på var i Finland du bor, att om din mamma eller din pappa eller någon föräldrar är hemma och sköter om någon syskon till dig, eller om din förälder är hemma för att den inte har något jobb, så då får du inte mera vara full dag på dagis, utan bara deltid. Och det tycker jag är ett dåligt beslut. Ja.
Jag är här framför Lilla parlamentet nu och väntar på den sista som vi ska intervjua. Vi ska bjuda på frukt och glass. Men det är så varmt här ute så allt glass som vi köpte så har den hunnit smälta ner. Så vi har bara frukt istället. Men jag hoppas det duger. Och där kommer han. Hej. Hej, Berta. Antti Kaikkonen. I vårt samhälle så finns det jättemycket barn och ungdomar. Så hur kan barn och ungdomar påverka i samhället? Eller påverka vad som bestäms i riksdagen? Man får ju, också barnen får ju och kan kontakta politiker här i riksdagen och, men också i lokal nivå. Till exempel skicka e-mail. Det är ju lätt. Fråga. Det är ett bra sätt att ta reda på vad som händer. Jag tycker att man borde kunna påverka mera. Just det här när man märker att någonting är dåligt, att man tänker att nu borde det här ordnas på ett annat sätt. Att man alltid säger till då högt. Att hej, nu är det någon som blir mobbad här i min skola. Eller att nu tycker jag att vår skolgård är för, vi har inga gungor. Jag tycker att man borde kunna ha system i skolan där man skulle få vara med och bestämma om sånt som berör skolan. Och till exempel det sägs i många olika så internationella fördrag, såna avtal, så sägs det att barnen borde få vara med och bestämma om sitt liv mera. Och sen kan man också som barn själv fråga direkt en riksdagsledamot. Man kan be om hjälp av sina föräldrar att skicka e-post. Yeah. Eller så kan man komma hit på besök. Eller så kan man ringa. Eller så kan man skicka kort och så kan man fråga att varför är det på det här sättet att min kompis inte får vara på dagis lika länge som jag mera. Jag har fått träffa de här politikerna och alla var av samma åsikt att också barn och ungdomar kan påverka i samhället, så om ni har något så kan ni ens ha mejlat.